Jag heter Adnan och har jobbat här sedan 2013 och nu jobbar jag som tillförordnad produktionsledare. Det bästa är att vi gör sitt yttersta både på eget plan och i grupp. Och att vi får, och sedan vi får stöd från ledning till arbetare och att alla känner sig delaktiga i det vi gör. Säkerhet för mig innebär att alla på arbetsplatsen är medvetna om de risker som finns och har både kunskap och viljan att minska dem. Och har man viljan och vill så får man möjlighet att växa.